tycker att den här metoden, Marketta-metoden, ger dels de eleverna som har lite svårt med fantasin. De har lättare för att börja skriva, komma igång med sin skrivning och upptäcka att det blir något väldigt bra av det. Och då lossnar det lite mer för dem. Och även de barnen som har problem eller svårigheter med ord, att de inte kan så många ord, ger den här stödstrukturen också väldigt mycket hjälp. Och de eleverna som är duktiga på att skriva, alltså det är ju de också, för de utvecklar sig från där de är. Så jag tycker att det ger väldigt mycket till alla. Jag har en elev som är väldigt, väldigt tyst. Har oerhört svårt att få fram någonting när han ska prata eller när han ska få ner någonting på skrift. Och bara precis häromdagen så gjorde vi den här hinderbanan med gestaltning. Och alla barnen fick den första färdig. Medan han, när han väl kom på, så hittade han på något helt nytt själv. Han hade ju varit med om detta nu några gånger. Och plötsligt så kunde han hitta på någonting helt själv som inte någon annan hade hittat på. Det blev jättebra och han var jättestolt efteråt. Och liksom, titta vad jag har gjort. Jag kan rekommendera den här metoden på MSR jättemycket. Jag tycker att den är väldigt tydlig. Det är en bra struktur. Det är en hjälp att börja. För att sen fortsätta utvecklas allt mer. Så att jag varmt rekommenderar. Ja, jag jobbar på Svenska skolan i Lund. Och i min klass har jag väldigt, väldigt stor kunskapsspridning. Och väldigt stor del av eleverna har invandrarbakgrund. Och svenska som andraspråk. Och framförallt för dem så har ju detta gett oerhört mycket stöd i sin utveckling. Att påbörja sin skrivutveckling.